Jag heter Eva Overmer och jag representerar Hela Sverige ska leva i ROS-nätverket. ROS står för regional omställning i samverkan och det är samverkan i Örebro län. Vi startade 2013 och idag består vi av, förutom Hela Sverige ska leva, Länsbildningsförbundet som innefattar alla våra studieförbund och folkhögskolorna. Naturskyddsföreningen, Kompanjen, JAK, Medlemsbanken, Framtiden i våra händer, Svenska kyrkan, Tankesmedjan Omvända världen och omställningsgrupperna Omställning Örebro och Hållbart Latorp. Ni kan hitta oss på webben och då har vi adressen örebrolän.omställning.net. Vi finns också på Facebook och det går att nå oss på mejlen. Nätverket träffas ungefär en gång i månaden, digitalt numera. Och är du någon som skulle vilja vara med i vårt ROS-nätverk med din förening eller organisation, så skriv gärna i chatten vem du är och hur vi kontaktar dig. Alla är välkomna som vill driva på hållbarhetsfrågorna i länet. Då tar vi nästa bild. ROS, vad vill vi? Jo, vi vill synliggöra civilsamhällets och folkbildningens styrkor. Skapa mötesplatser. Och dessa mötesplatser ska vi bygga gemenskap, visioner, handling och lärande. Och en av våra mötesplatser brukar vara det här framtidsforumet som vi är på idag. Normalt sett brukar det vara en lördag på våren. Nu rättar vi oss efter pandemireglerna och vi gör lite olika digitala framtidsforum. Bara detta är ett idag. Framtidsstafetten är vårt nyhetsbrev. Det kommer ut en gång i månaden. Och där kan ni också bidra med innehåll om ni vill. Prenumeration på det når ni också från webbsidan. Så webbsidan är, kan vi säga, kanalen för att ni ska hitta saker. På hösten har vi något som kallas Framtidsveckan. Och då handlar det om det här att ni visar upp er lokalt vad som händer. Lokala omställningsinitiativ. Både företag, kommuner och lokala grupper brukar ha evenemang. Det har vi också på webben, ett programpunkt där det kan röra sig om ett hundratal olika event runt om i länet. Förutom detta, vi har en del seminarier, vi har haft politikerträffar, föreläsningar. Vi svarar på remisser och drivit ett antal projekt varav vi har en del rapporter ligger också på vår webbsida. Vi har gjort film och vi har spelat in också från våra tidigare framtidsforum. Allt det här hittar ni som sagt på vår webb, örebrolän.omställning.net. Ja, vad vill vi? Vad är vårt mål, övergripande målet? Jo, självklart, vi vill ställa om till ett samhälle som respekterar planetens gränser. Vi börjar lokalt. Vi ger varandra stöd, uppmuntran och inspiration och räknar med att sprida detta då, så att vi växer till regionen, till landet, till vida världen. En förhoppning om att vi har ett omställt samhälle inom en snar framtid. Det var jättekort om ROS. Jag säger det en gång till, att på webben kan ni hitta mer om oss. Men ikväll är vi här för att lyssna på Framtidsforum och om penningar och penningsystem. Så jag tänker lämna över till dig nu, Ylva. Du får presentera dig lite grann. Jag bara säger Ylva från Hållbarhetsnästet Stjärnsund. Så får du beskriva mer vad du vill säga om dig själv. Ja, tack så mycket Eva. Då börjar jag också att dela min skärm då. Här är som sagt dagens tema. Vad är pengar och hur påverkar de miljön? Med fler frågor som vi kommer beröra. Och precis från Hållbarhetsnästet Stjärnsund. Här sitter jag
i södra Dalarna, Hedemora. En plats där vi bland annat har permakulturcentrum och annat som lockar många omställningsintresserade till vår bygd. Jag jobbar som vd för Mikrofonden Sverige och vi titulerar oss stolta Sveriges största social impact investor, alltså samhällsnyttiga investerare. Och vi är ett kooperativ med riskvilligt kapital som har investerat över 11 miljoner kronor i mer än 115 föreningar, kooperativ, sociala företag. Vi har funnits i 10 år och finns i hela landet. Och jag är vd för den nationella paraplyfonden, men det finns också regionala mikrofonder, till exempel mikrofonden Mälardalen som täcker Örebro län, som man kan kontakta också om man vill veta mer. Här ser ni ett gäng av våra kunder, det är bygdegårdar och byskolor och arbetsintegrerande sociala företag och ideella föreningar och kooperativ med mera, som allihop på olika sätt bidrar positivt till FN:s globala hållbarhetsmål. Men nu, det om det. Det här är lite hur jag tänkte lägga upp den här föreläsningen. Lite bakgrund då, hur orden pengar, tillväxt och ränta definieras inom olika akademiska discipliner. Kommer jag orientera er runt i vad man säger på olika universitetskurser om det här. Och även titta på frågan hur pengar skapas enligt olika professorer och riksbanker. Och så den här frågan då om penningsystemet bidrar till den ekologiska krisen på något sätt. Och hur man i så fall skulle kunna göra pengar mer miljövänliga. Och vi kommer också lite kort fundera på andra sätt att organisera och finansiera en lokaliserad ekonomi. Och mycket av det här som jag kommer berätta om nu, det baserar jag på mina uppsatser som jag skrev när jag läste min kandidatexamen och masterexamen vid Uppsala universitet i ekonomisk historia. Och de här uppsatserna finns att ladda hem från nätet ifall ni vill gräva ännu djupare. Legitimizing and delegitimizing the monetary system heter min masteruppsats och Reinventing money, monetary experiments and trust creation in the Argentinian barter club heter min kandidatuppsats. Så, vi börjar då med 4 olika perspektiv på vad pengar är. Jag kan säga det också, om ni har frågor så kan ni skriva i chatten och då kommer en moderator hjälpa till att lyfta in era frågor. Om det är någonting som ni undrar vad jag menar eller vill ha något förtydligande så skriv gärna det i chatten så ska jag försöka förklara bättre vad jag menar. Ja, vi börjar med 4 olika perspektiv på vad är pengar. Och om man läser nationalekonomi så jorden runt så är den absolut populäraste kurslitteraturen i nationalekonomi A är Mankiws Principles of Macroeconomics. Det är en riktig stor säljare. Och där kan man få höra då en version av vad pengar är. Och det här är en historia som egentligen man kan hitta ända tillbaka till Aristoteles, att han förde sådana resonemang som ekar in ända i nutiden. Och lyssnade ni på Sommar i P1 i somras på Kjell och Nordström så kunde ni också få höra en variant av den här berättelsen om vad pengar är. Och det är det jag kallar för byteshandelsteorin. Och inom nationalekonomi då pratar man om att pengar uppstod helt naturligt på marknaden för att lösa ett problem. Och det problemet det var det besvärliga behovet av dubbel efterfrågan. Vad menar man då med detta? Jo, men då tänker man sig så här. Att om jag är sugen på bröd, men jag är inte så bra på att baka. Men min granne däremot är väldigt bra på att baka.
Då frågar jag min granne, skulle jag kunna få byta till mig ett bröd av dig? Och så säger min granne så här, ja visst, jag är sugen på ägg. Har du några ägg? Och så säger jag, nej tyvärr, jag har inga ägg, jag har inga hönor. Men däremot har jag en knippe morötter. Men då säger min granne, nej men tyvärr, morötter, det har jag redan, eller det är jag inte sugen på. Och då, tyvärr, då kunde inte jag få det där brödet. Och det där var ju fruktansvärt frustrerande då, att folk hela tiden hamnade i de här situationerna. Att de inte kunde byta saker med varann. För att det råkade inte sammanfalla så att den ena hade det som den andra ville ha precis vid det tillfället. Och därför då kan man rent logiskt resonera sig fram till att då måste människor ha behövt hitta på det här med pengar. Och då skriver jag det här empiri-frågetecken. Det finns inte så mycket historisk forskning som underbygger den här teorin, utan det är liksom ett rent logiskt resonemang man har och som man då använder för att förklara vad pengar är. Men jag ska väl säga det också, att inom nationalekonomi så är man inte så jätteintresserad av den här frågan, vad är pengar? Man tänker sig liksom inte att pengar har någon slags egen essens eller sådär. Utan man är mer intresserad av vad pengar har för funktioner. Och då brukar man beskriva det så här, att pengar har tre funktioner. Det är alltså ett bytesmedel, det är en värdemätare och det är en värdebehållare. Så om man tänker sig det där med grannen med brödet då, alltså då behöver jag ett bytesmedel, ett neutralt bytesmedel som jag kan ge till min granne, och som då min granne kan liksom behålla det här värdet för brödet, så att den, min granne vid ett senare tillfälle kan få tag i någonting som den vill ha då. Någonting som inte möglar eller sådär. Och det är väl det som är då värdebehållare också, att det behåller värdet över tid. Det är liksom det ultimata bytesmedlet. Mm. Så får man det helt kort förklarat för sig om man läser nationalekonomi. Om man sen då läser ekonomisk historia, som jag också gjorde, då får man en lite annan variant. Som ja, bland annat Keynes med flera har väl mera fört fram den här teorin. Och det är pengar som kredit eller förtroende. Och det här är då lite mer baserat på historisk forskning. Och då menar man så här, att det var förtroendet för statens makt som möjliggjorde att man kunde skapa kontrakt om senare betalning. Och det här var då ett sätt att finansiera krig och beskatta bönder. Då kunde det då till exempel vara så att om kungen ville ha soldater som skulle ut och kriga, då kunde de här soldaterna få med sig något slags läderbit med kungens sigill. Och då kunde de bege sig ut och så kunde de visa upp det här för någon bonde och säga, titta här, jag är kungens man, det betyder att jag har rätt att kräva dig på lite havre eller lite potatis eller så. Och på så vis så kunde då de här soldaterna få betalt för att bönderna förstod då att annars blir kungen arg, eller annars kommer jag råka illa ut. Så på så vis så kunde då kungarna betala sina soldater och beskatta bönderna på det här viset. Och det menar man att det skulle vara liksom en tidig användning av pengar. Och då understryker man också att innan pengar då uppfanns på det här viset, den här idén om någon slags någon slags makt som garanterar byte av varor mellan människor, så fanns det egentligen inga marknader. Utan det var först när folk började upptäcka det här, att jaha, de här läderbitarna, de kanske man kunde byta med varandra och så vidare och använda för att betala någonting eller så. Att det var först efter det som överhuvudtaget fenomenet marknad uppstod. Så då, det är lite motvänt då. Istället för att det här är någonting som uppstod naturligt ur marknaden, så menar man att genom att man uppfann pengar så uppfanns också marknaden sen. Nu går vi på en tredje variant här som jag hittat hos
en antropolog som heter David Graeber, tror jag man säger, Graeber, som har skrivit boken Skuld de 5000 första åren. Och den här skuldberättelsen då som förs fram inom den här antropologiska forskningen, då menar man istället att innan marknaden fanns och innan pengar, då det som fanns då, det var gåvoekonomier. Och när man då har tittat på både liksom befintliga gåvoekonomier i världen och historiskt, så kan man se att idén om att betala tillbaks exakt lika mycket på en gång, det är ett socialt tabu i gåvoekonomier. Så att om min granne kommer och ger mig ett bröd, då skulle det vara otrevligt av mig att genast liksom säga så här, ja men här har du ett sexpack ägg. Så. För att om jag gör det, då försöker jag visa att jag försöker avsluta relationen med den här personen. Medan om man istället vill fortsätta ha en långsiktig relation och ett fortsatt utbyte, då tar man emot en gåva och sen vid ett senare tillfälle så kanske man ger tillbaka någonting, men då är det viktigt att det inte är någonting av precis samma värde eller sådär, utan det ska vara någonting mer eller någonting mindre, just för att upprätthålla den här den ömsesidiga relationen. Och i den här forskningen då, istället för att peka på det här med kungens makt och det här, så pekar man på att de första historiska tillfällena när man började med värdemätning, det var i samband med till exempel slavhandel eller brudpris, alltså att man krävde någon motprestation för att gifta bort en dotter, eller andra liksom våldsamma praktiker där man handlar med människokroppar och behandlar människor som djur egentligen. Så den tes som David Graeber driver, det är att pengar egentligen är ett slags substitut för fysiskt våld. Och han menar att så kan man även tänka lite idag då, när pengar är skuld som ges ut av banken. När vi försätter oss i skuld gentemot en bank, så får vi pengar. Och i och med det så förbinder vi oss också att lönearbeta till exempel för att kunna betala på våran ränta. Och på så vis får då banken liksom makt över våran kropp. De behöver inte ens stå där med piskan längre, för att vi vill ju inte hamna hos kronofogden eller sådär. Så det är en tredje berättelse om vad pengar är som jag hittat i forskningen. Och det jag själv började tänka när jag höll på att läsa här olika teorier om vad pengar är, det är ju att pengar är ju egentligen en slags kulturell innovation som är under ständig utveckling och förändring. Och jag försökte då titta på liksom vilka politiska idéer och uppfattningar ligger egentligen bakom de här olika berättelserna. Och då kom jag fram till att den här bytesteorin, den kan man ju då använda för att legitimera status quo eller kapitalismen. Man ser att kapitalismen är väldigt naturligt och det har uppstått av sig själv och det är ett måste och sådär. Medan den här kreditteorin, den kan man ju då använda för att legitimera statlig makt och att ja, men det är såklart så att en centralbank, riksbank, måste ge ut pengar, för det är ju statens uppgift. Så har det alltid varit. Medan den här skuldteorin då, den kan man använda för att avlegitimisera hela penningsystemet och marknaden. Och David Graeber då är ju anarkist, så att för honom kanske det är lämpligt att liksom peka på både såväl statligt sanktionerade som pengar ifrån marknaden, att det är någonting negativt. Men det som jag tycker är lite härligt med den insikten som jag kom till, det är ju att om pengar inte liksom är en enda sak som liksom
så är det och det kan inte vara på något annat sätt. Utan att det här är någonting flytande och det är olika under olika epoker i historien och så. Då innebär ju det också att penningsystem är någonting som vi själva kan vara med och förändra. Vi kan designa penningsystem och beroende på hur vi designar dem så får det olika konsekvenser. Och här ser ni då en bild på dalen som var en lokal valuta. Här där jag bor i Stjärnsund. Som dock inte längre är i bruk. Och att jag tänker så här, det beror kanske också på just det här att jag har studerat lokala valutor. Där ju folk faktiskt tar sig friheten att uppfinna nya penningsystem. Det kommer vi komma till lite senare. Om jag håller tempot, ja, sådär. Nästa fråga då. Jag vet inte om ni blev klokare av vad pengar är egentligen. Men jag går vidare i alla fall till hur pengar skapas. Och hur det förklaras av olika instanser. Om vi tittar igen då på den här Principles of Macroeconomics. Där får man lära sig att pengar skapas av Riksbanken. Det är Riksbanken som trycker sedlar och mynt. Och när vi då får de här sedlarna och mynten i lön och går till banken och sätter in dem på vårt bankkonto, då kan banken multiplicera penningmängden genom utlåning. Och hur många gånger våra pengar kan lånas ut, det tänker man sig att det begränsas av reservkravet, alltså hur mycket av pengarna jag stoppar in som banken måste hålla reserverat och inte få använda för att låna ut då. Och i Sverige är ju reservkravet, det här reservkravet att behöva tvingas spara en del av folks sparande på banken, det är satt till noll. Däremot har vi ett annat reservkrav som vi använder i Sverige som handlar om att bankerna måste ha eget kapital, egna aktiepengar eller så, som står i relation till utlåningen. Men det är lite annat, ett annat reservkrav, men som folk ibland blandar ihop. Så egentligen då, om vi tänker oss att Sverige har 0% i reservkrav, så kan våra pengar multipliceras i oändlighet, enligt det här sättet att beskriva saken. Vi tittar på ytterligare en annan sån här vetenskaplig disciplin då, som jag har tittat en del på. Ekologisk ekonomi, som är ett tvärvetenskapligt forskningsfält. Här har vi liksom grundstenen i det ämnet, Ecological Economics, och Herman Daly som har skrivit den. Då beskriver de det på samma sätt ungefär, men de lägger till också följande påståenden. Eftersom bankerna kräver tillbaks mer pengar än vad de har lånat ut, de kräver ju, förutom amorteringen, så kräver de också tillbaks ränta, så innebär det här att ekonomin måste växa, annars så kollapsar det finansiella systemet. Man beskriver det nästan som ett slags pyramidspel. Och vidare då också, så inom Ecological Economics så beskriver man då tillväxt som, vi kommer komma snart till hur man definierar inom nationalekonomi, men inom ekologisk ekonomi så definierar man det som att förvandla naturresurser till skräp i en ständigt ökande takt. Vi ska få se, det är lite på tvärs med hur man ser på det hela i nationalekonomi. Bank of England, som är Storbritanniens centralbank, har skrivit en ganska tydliggörande rapport om hur pengar skapas enligt dem. Och de säger att den här kurslitteraturen i nationalekonomi beskriver det hela på ett felaktigt sätt. De säger så här, att nya pengar skapas genom utlåning. Då är vi ju lite tillbaka på det här David Grabers skuldteori, att pengar är skuld. Och visst finns det en viss koppling till inlåningen. Bankerna behöver ju ha en inlåning, de behöver ha en bokföring, en balans. Liksom lika mycket inlåning som utlåning. Men inlåning, det menar de att det är väldigt lätt att få tag i. Det kan de ju få tag i från
från Riksbanken eller från marknaden eller genom olika finansiella instrument och sånt som finns tillgängligt. Det som däremot är lite svårare med utlåningen, det är ju att normalt sett så krävs ju en pant. Man behöver på något vis gå i borgen för ett lån. Om jag ska ta och låna till ett hus, då pantsätter jag ju huset. Så på så vis så har de ju en slags dubbelsäkerhet, bankerna. De har ju både inlåningen som de sedan lånar ut då, och de har dessutom pant. Så att om jag inte kan betala tillbaks så kan ju de ta min bostad till exempel. Och det de menar är det som egentligen begränsar hur mycket nya pengar som skapas, hur mycket skuld som skapas, det är utbudet av lönsamma investeringar. För bankerna vill ju bara låna ut till företag och människor som de bedömer kommer klara både amorteringar och betala ränta. Och dessutom klarar av att pantsätta någonting eller gå i borgen för sitt lån. Så på så vis begränsas penningmängden. Hänger ni med? Är ni vakna? Eller håller ni på att somna av alla dessa detaljer? Ja, jag fortsätter i alla fall. Ja, och här är då med de här sedlarna och mynten som ju nationalekonomerna menar är själva grunden i penningmängden. Då säger Bank of England att sedlar och mynt, det är ingenting som ökar penningmängden, utan tvärtom så är det något som minskar penningmängden. För när vi väljer att ha sedlar och mynt i plånboken, då är ju inte det någonting som bankerna kan använda som inlåning. Då plockar vi ju liksom bort de pengarna ifrån det som bankerna kan ha i sin bokföring för att sen kunna låna ut pengar. Så mer sedlar och mynt ökar inte penningmängden, utan det minskar penningmängden enligt det här sättet att se på det då. Ja, och räntan då? Vad har räntan för roll i det här? Jo, det är ju det sätt som Riksbanken använder för att försöka påverka penningmängden. Och då är det ju så att Riksbanken sätter styrränta, som är det som bankerna har om de lånar ifrån Riksbanken eller sparar hos Riksbanken. Och som då påverkar marknadsräntan. Och det här sätter ju villkoren då för mängden lönsamma investeringar. Om Riksbanken som idag har en väldigt låg ränta, då innebär ju det att det är fler människor som har råd att skuldsätta sig. För de behöver ju inte betala så mycket ränta. Men om Riksbanken skulle vilja minska penningmängden och minska skuldsättningen, då skulle de kunna höja räntan, och då är det ju färre personer och färre företag som har råd att skuldsätta sig, och då minskar penningmängden. Så på det sättet så påverkar Riksbanken indirekt penningmängden. Jag ser inte att det kommit in några frågor, så jag utgår från att det här var klart som korvspad. Alla poletter trillade ner här, om det var någon som inte var bekant med det här tidigare. Nej, men är det någonting ni funderar på, så välkomna och skriv i chatten, eller vi kanske till och med kan lyfta in så att ni kan säga era fråga. Ja, jag tittade också på hur de beskriver vad som är penningsystemets syfte egentligen. Och både Riksbanken och den här Macroeconomics, Mankiw, och även Ecological Economics Daily är allihop överens om att det som är penningsystemets övergripande syfte idag, det är att bidra till tillväxt. Det är ju liksom det övergripande samhällsmålet som de flesta regeringar och regioner och kommuner med flera har för all sin verksamhet. Och då tänker man ju säga att det här handlar ju om att omvandla vilande resurser till produktiva investeringar. Vi ska inte stoppa pengarna i madrassen, utan har vi pengar då ska vi hjälpa andra som vill hitta på något, starta ett företag eller bygga ett hus eller så, att möjliggöra för dem att kunna göra det här. Och man tänker sig att penningsystemet ska stimulera konsumtion. Till exempel så vill vi ju ha lite inflation, alltså Riksbanken vill ha lite inflation. Att pengar hela tiden ska förlora sitt värde
lite grann. Och det tänker de sig att det kommer göra att vi blir mer benägna att shoppa. För skulle det däremot bli deflation och våra pengar hela tiden ökar i värde, då kanske vi blir benägna att stoppa dem i madrassen och då kommer produktionen av sig. Och då blir det arbetslöshet och tokigheter. Och då kan man ju börja fundera då. Det här var hållbarhetstema på den här föreläsningen skulle det vara. Så då i en värld som lever över sina tillgångar, till exempel kan ju det visa sig då det här att vi bryter mot de planetära gränserna, att den ekologiska skuldens dag inträffade förra året den 22 augusti. Då hade vi använt alla förnyelsebara tillgångar som jorden producerade det året och vi började istället leva på jordkapitalet istället för jordräntan och vi började helt enkelt roffa åt oss av icke-förnyelsebara resurser. Och ytterligare ett sånt här tecken då på att vi lever över våra tillgångar, det är ju att om alla levde som genomsnittssvensken så skulle det krävas 4 jordklot enligt Världsnaturfonden. Så då kan man ju börja fundera, hur hänger det här ihop egentligen? Är det här verkligen så bra att ha det här övergripande syftet med penningsystemet? Jag sa att enligt Ecological Economics så menar man att tillväxt är att skapa mer och mer skräp. När man läser nationalekonomi då får man ju lära sig att tillväxt det betyder ju bruttonationalprodukten, alltså BNP, det samlade värdet av varor och tjänster som produceras inom ett visst geografiskt område. Bruttonationalproduktens ökning från en period jämfört med perioden innan. Så det är det man eftersträvar då hela tiden, att värdet av varor och tjänster hela tiden ska öka. Och läser man nationalekonomi då får man ju lära sig att tillväxt det är ju grunden för välfärd. Det är det som skapar skatteintäkter. Det har inneburit utveckling, folk har blivit rikare, folk har blivit friskare, folk har blivit levt längre och så vidare. Om man läser Factfulness av Hans Rosling så får man ju den bilden då av allt det positiva som tillväxten har medfört. Framgång tycker en del är synonymt med tillväxt då. Men inom miljödebatten där brukar det snarare låta så att tillväxt är grunden till miljöförstöringen och att det här ständigt ökade resursuttaget på en begränsad planet, det håller på att köra oss i botten egentligen. Sen finns det ju diskussioner om tillväxt är något som kan bli grönt. Och det har ju varit mycket prat om, det är en förhoppning om att vi ska skapa den här gröna tillväxten som inte tär på naturen, men att vi ändå ska producera mer tjänster och kultur och annat trevligt. Men det här, ja, jag går nog inte in på detaljerna i det. Inom ekologisk ekonomi så är man väldigt kritisk till det här. Och jag tycker det som debatten är, till exempel Johan Rockström som också är en som sommarprat, att han för några år sedan pratade han mycket om grön tillväxt. Men om det var förra året som han gick ut i DN och sa att nej, vi måste erkänna det här med grön tillväxt, det är nog en bluff. Det finns inga empiriska belägg på att det finns någon grön tillväxt, utan tillväxten har alltid historiskt varit sammankopplad med ett ökat naturresursuttag. Så ja, det om detta tvistade lärda. Och räntan då? Räntan har ju också en väldigt sån här central funktion i penningsystemet. Som ni hörde så är det ju då med räntan som man styr hur mycket pengar som det egentligen ska finnas och hur mycket skuld som ska finnas. Och inom nationalekonomi så beskriver man ju räntan som en ersättning till den som avhållit sig från konsumtion. Liten, vad ska man säga, stjärna i kanten till den personen. Och en ersättning för att man tagit en risk då att låna ut sina pengar. Frågan hur mycket risk det egentligen är kan man ju fundera på nu när vi har insättningsgarantier och annat. Men man tänker sig också att det här är något som effektiviserar kanaliseringen av vilande resurser till produktiva investeringar. Igen då, att vi stoppar inte pengarna i madrassen utan det får bli något ungt par som
vill bygga bostad och sådär. Så någonting väldigt positivt beskrivs det som. Medan inom ekologisk ekonomi så hittar jag mer att samtalet låter som att ränta är ett slags ocker som kan inkrävas av den som har makten att skapa pengar ur intet. Lite i stil med det här med att pengar då substituerar fysiskt våld, som vi var inne på tidigare. Att det här är en motor för en ojämlik omfördelning från fattig till rik. Där den som behöver skuldsätta sig då måste betala den här räntan. Det är den som har så mycket pengar att den kan stoppa in dem på ett sparkonto. Och man tänker sig också att det blir en omfördelning från framtid till nutid. Att vi lånar upp pengar som vi ännu inte har för att redan idag förbruka naturresurser. Hugga ner träd och bygga ett hus till exempel, istället för att vänta då på framtiden. Så genom pengar så kan vi också kanalisera resurser från framtiden till nutiden. Och det kan man ju fundera då om det är orättvist mot de kommande generationerna att vi på så vis använder upp naturresurserna idag. Ja, och då tittar jag också på ett reformförslag. Att man ska reformera penningsystemet. Full reserve banking, full bankreserv. Och det här var ett förslag som Irving Fisher föreslog under 30-talskrisen redan. Och som har dammats av på senare år. Det finns bland annat ett nätverk som heter Positiva pengar som driver på för en version av det här förslaget. Och då tänker man sig att om bankerna skulle tvingas att hålla allt sparande som reserv, om vi skulle ha ett sånt där 100-procentigt reservkrav, då skulle de ju inte kunna låna ut några pengar. Och alltså skulle bankerna inte längre kunna skapa pengar då. Och då tänker man sig att om vi skulle göra så att de pengar som vi har på transaktionskonton, på vårt lönekonto, som jag tycker att de här pengarna har ju inte jag lånat ut till någon, utan de här har jag på mitt transaktionskonto och jag kan ju när som helst använda dem för att köpa någonting. De pengarna ska bankerna inte få räkna som det här sparandet som de sen får låna ut. Idag får de ju det, de får använda allting som de har som inlåning kan de använda för utlåning. Men enligt det här förslaget då skulle man göra så att enbart de pengar som folk har på ett bundet sparande, det kan bankerna låna ut. Och det här bundna sparandet, det ska inte heller vara någonting som staten garanterar på något vis, utan det blir ju ett slags riskkapital. Så att om jag lånar ut det, då kanske jag inte får se det igen. Utan det är en risk jag tar och det är därför jag kan få ränta för de pengarna. Så tänker man sig att man skulle kunna ha som regler. Och då skulle det minska såklart skuldsättningen väldigt mycket. Skulle minska bankernas utlåning. Och det skulle ju minska då mängden pengar i samhället skulle det kunna göra. Men då tänker de sig att då ska istället staten ha makt att skapa pengar på ett annat sätt än vad de får göra idag. Ja, man skulle helt enkelt få skapa pengar via sedelpressarna som man säger. Eller via e-valuta kanske det skulle vara idag. Digitala e-pengar. Det är någonting som Riksbanken diskuterar faktiskt, att skapa en e-krona. Och då tänker man sig att då skulle ju staten då kunna göra olika investeringar utan att egentligen ha behövt få in pengarna via skatt. Man skulle kunna bygga höghastighetsjärnväg till exempel med egenskapade pengar. Och det här kallas ju ibland då för inflationsskatt. För om staten börjar skapa pengar så kan det bidra till inflation. Och då som sagt så förlorar ju våra pengar och våra besparingar förlorar i värde. Och då ser man det som att ja, men det blir ju en slags platt skatt då, som drabbar alla lika. Om staten börjar skapa lite inflation genom att göra olika investeringar. Då började jag fundera över, är det här en ekologisk penningreform?
Och enligt Herman Daly då, som är professor i ekologisk ekonomi, han är en som förespråkar den här reformen. Och han menar då att det här är någonting som skulle kunna möjliggöra att vi inte behöver sträva efter tillväxt, utan vi skulle kunna istället ha ett stabilt tillstånd eller kanske till och med nerväxt om vi tycker att vi måste minska trycket på de ekologiska systemen och minska ekonomins storlek. För då tänkte han sig att om vi gör på det här viset så kommer inte längre penningsystemet bli tillväxtberoende. Det kommer inte längre krävas att folk hela tiden kan betala tillbaks, både amortera och betala massa ränta och liksom på så vis tvingas producera mer och mer. Utan det skulle kunna vara ett sätt då att stabilisera ekonomin och att vi inte behöver sträva efter den här tillväxten längre. Men det har kommit lite kritik också inom ekologisk ekonomi mot det här påståendet. En som heter Kristoffer Dittmer, som jag undrar om det är samma som jobbar på Vetenskapsradion på Ekot nu för tiden. Men han skrev i alla fall en artikel i Ekonomisk ekonomi där han kritiserade det här och menade att enligt det här penningreformsförslaget så ska ju inte längre räntan styras av Riksbanken, utan räntan kommer sättas av marknaden då. Och det skulle kunna göra att räntan blir väldigt volatil, så här att ja, nu är det jättehög ränta helt plötsligt och oförutsägbar, och att det skulle skapa mycket otrygghet för företag och privatpersoner som ändå behöver skuldsätta sig. Och han lyfte också att den här idén med att det skulle vara så mycket bättre att staten ger ut pengarna istället för bankerna, det utgår ju från idén att det är en god stat som kommer att göra liksom väldigt fina och bra investeringar. Och det kan man ju inte veta. Det kan ju vara så att staten blir fascistisk och börjar investera för krig eller vad som helst. Så det är inte säkert att det blir bättre för det då, menar han. Sen en annan som har tittat noga på det här, det är Tim Jackson, som bland annat skrivit boken Välfärd utan tillväxt. Och han har gjort datasimuleringar över olika penningsystem och även det penningsystem vi har idag. Och han påpekar då att Herman Daly har gjort lite felaktiga antaganden när han pratar om penningsystemet som ett pyramidspel, att den här kravet på ränta skulle innebära att ekonomin alltid måste växa. Han menar att det är faktiskt inte så, utan när folk betalar ränta så är ju den här räntan är ju någonting som går tillbaks till spararna eller till aktieägarna, som i sin tur sen spenderar de här pengarna. Och på så vis så även ränta är någonting, pengar som liksom snurrar runt i ekonomin. Så det behöver inte vara så att det ekonomiska systemet skulle kollapsa bara för att det inte växer. Däremot så är Tim Jackson ändå kritisk till det penningsystem vi har idag, eftersom att han ändå menar att det bidrar till en orättvis omfördelning. Att människor och företag är väldigt skuldsatta i det här penningsystemet som vi har, och de tvingas hela tiden betala ränta. Och de här räntebetalningarna går ju till storspararna och aktieägare och andra som kanske är mer kapitalstarka än de som är mest skuldsatta. Även om det i och för sig är så att medel- och överklassen nog är mer skuldsatta än de allra fattigaste människorna i vår ekonomi, kan ju inte ens skuldsätta sig då, eftersom att de inte bedöms ha en återbetalningsförmåga. Ja. Så hur hänger det här ihop då? Några funderingar från mig, från min sida, det är väl det här med Jacksons kritik då, att det inte behöver bli en finansiell kollaps bara för att folk inte längre kan betala sin ränta. Och det kan ju vara så, det kan ju stämma att det kanske inte blir så att bankerna går omkull bara för att ekonomin krymper. Däremot så kan man ju tänka, vad händer med den enskilda? Om ekonomin börjar krympa och man inte kan betala sina amorteringar, då innebär ju det att banken kan ta ens hem. Det innebär kanske att man blir hemlös och så vidare. Så att även om inte hela det finansiella systemet skulle kollapsa, så kan det ändå bidra till en stor
social kris med det här. Att det är så många som är skuldsatta och hela tiden har ett tvång på sig att amortera och betala ränta. Och sen också så tänker jag att den här omfördelningen av resurser då, som de ju är överens om att det här penningsystemet skapar. Det ökar ojämlikheten och jag tänker mig att den här ojämlikheten är någonting som också driver på tillväxten. När vi ser att det är andra som är rikare än oss som har mer, då vill vi ha mer, vi blir avundsjuka och vi börjar sträva efter mer och mer resursförbrukning. Så att jag tänker mig att den här ojämlikheten, som jag tror inte den absolut inte bara skapas av penningsystemet utan av massa olika saker i våra politiska och sociala system. Men jag tror att det också är tillväxtdrivande om man då ska fundera över vad som driver tillväxten. Och sen så tänker jag att ytterligare en dimension av det här, en anledning till att politiker har tyckt så väldigt mycket om tillväxt, det är ju att alla upplever att de får mer och mer när vi har tillväxt. Helt utan att vi behöver ha en omfördelning från rik till fattig. Och på så vis så kan man hålla alla nöjda. Liksom man behöver inte förarga de som har mycket resurser genom att ta mycket skatt. Och samtidigt kan man hålla arbetarklassen nöjd också samtidigt för att de upplever att de får högre och högre materiell standard. Det är ju lite utmaningar, tänker jag mig. Nu ska vi se här. Ja, men jag pratar på lite till. Jo, titta här. Vem kommer här? Nasse kommer gående. När man börjar intressera sig för det här ämnet och börjar googla runt så finns det många spännande bloggar och YouTube-kanaler och annat som skriver om det här. Och då blev jag ganska snabbt varse att jag pratade om att det fanns ju både liksom liberala och anarkistiska olika motiv till hur man beskriver banksystemet och penningsystemet. Och jag har upptäckt att det här är ju någonting som står nazister varmt om hjärtat. Och det finns ju en stor liksom, antisemitisk mytbildning kring det här med bankkritik. Så det tycker jag när ni är ute och letar i den här djungeln att ni ska ha de glasögonen på och vara lite kritiska mot vilka källor ni går till egentligen. Före andra världskriget så var ju det här med bankkritik, det var ju någonting som Hitler använde för att motivera förintelsen. Man spred Sion den vises protokoll där man ansåg sig ha liksom bevis för någon judisk världskonspiration som genom bankerna skulle förslava den ariska rasen. Och det där visar sig vara en bluff. Men idag så hör man liknande resonemang. Man använder begrepp som New World Order och man pratar om bankfamiljen Rothschild och finansmannen Soros som någon slags judiska syndabockar då för det orättvisa penningsystemet. Jag tycker det är intressant. Jag har gått in och tittat på de här listorna på vilka som egentligen är världens rikaste människor. Vilka är det som är the 1% och vilka är det som är topp 10 och topp 100 på världens rikaste människor. Och då konstaterar jag att det är inte bankirer eller finansmän sådär, som nödvändigtvis är de rikaste människorna i världen. Utan det verkar snarare vara så att det är de personer som äger de mest framgångsrika, mest populära företagen här i världen. Det är ägaren till Amazon, till Microsoft och Facebook med flera. Zara, H&M, ja, stora industrimän helt enkelt. Så att man ska nog inte stirra sig blind på bara det här att det skulle vara någon slags bankirer som tjänar på det här systemet. Ja, så min poäng här då, det är ju att en trovärdig bankkritik syftar ju till att undersöka hållbara och rättvisa penningsystem och inte till att hetsa mot folkgrupp på olika sätt.
där hjärtat ni ser där i varningstriangeln, det är några som kallar sig för Det Fria som har olika YouTube-föreläsningar och sånt om penningsystemet, och som också bakom det där så ligger det förintelse, förnekelse och annat otrevligt. Ja, men så om vi då vill skapa ett mer hållbart penningsystem som är mer ekologiskt och socialt hållbart, vad finns det mer att göra mer än att försöka reformera banksystemet? Jag tänker att det här med ägandeformer för bankerna, att det är någonting väldigt viktigt. De svenska storbankerna, de är ju vinstdrivna. De strävar ju absolut efter den här tillväxten. De ska ju bara maximera sin vinst till sina ägare. Medan de kooperativa bankerna, de som ni kommer se här nere, de har ju andra syften med sin verksamhet. Den här skuldsättningen behöver inte vara bara syfta till att skapa en omfördelning till rika människor, utan det kan finnas andra syften då i kooperativa banker. Och de sparbankerna, som ju är platsbundna små banker, de syftar ju ofta till att främja det lokala förenings- och näringslivet och bidrar med vinsterna gå till som föreningssponsring och annat. Om vi tittar på de två svenska kooperativa bankerna, Ekobanken, så jobbar ju de så att all deras utlåning ska gå till verksamheter som skapar kulturella, sociala och ekologiska mervärden. Så den här skuldsättningen som man gör då hos Ekobanken, den ska då bidra till en omställning till en mer hållbar värld helt enkelt. Och tittar vi på den största kooperativa banken i Sverige och den äldsta, JAK medlemsbank, som är med och arrangerar idag, så är ju det en räntekritisk bank som då inte betalar ut någon ränta till spararna, utan istället uppmuntrar folk att ha ett eget sparande och skapa en sund privatekonomi. Så genom att stötta de här bankerna så kan man också bidra till en förändring av hur penningsystemet och banksystemet ser ut. Sen tänker jag att det finns också helt andra saker man behöver titta på än bara det finansiella systemet och banksystemet. Och det handlar ju om vilka skatter vi har, vilken skattebas vi har. Om det är en tillväxtberoende skattebas, eller kan vi beskatta på ett annat sätt så vi inte blir beroende av en ständigt ökande tillväxt. Förmögenhetsskatt, lantskatt, skatt på ägande, skatt på miljöförstöring och annat finns det förslag på. Och sen är det väl den här frågan om vi ska uppfinna nya penningsystem helt från grunden. Det finns ju kryptovalutor och digitala valutor och blockkedjor och annat nu för tiden. Och lokala valutor och bytesringar med mera. Och nu kommer jag in lite här på slutet då, mina sista poänger kring hur vi på lokalt plan kan jobba för en mer lokal ekonomi. Nu, det känns som att jag börjar dra över min tid lite grann, men jag tror att vi har tid på slutet för diskussion i alla fall. Ja, så vad skulle hända om vi tar makten i våra egna händer för att designa våra egna lokala ekonomi och våra egna lokala pengar? Här har vi en kille, Kalle, som har tänkt så. Han bodde i alla fall i Majorna i Göteborg och hittade på den lokala valutan Majorerna. Här har vi några exempel runt om i Sverige. Euronas, vår enda kommunala lokala valuta. I Östra Götaland har Companion varit med och startat en barterring där företagare byter sitt överskott med varandra. Inom Lider i Sigtuna så har de testat på en kupong med ideell tid som man kan byta med varandra. I Härnösand har man provat på Local Exchange and Trade System, som är ett globalt system för lokala valutor som man kan upprätta. I Klövern så har vi en biodlare, eller i Skattingbyn har vi en biodlare som ger ut valutan Klövern, som är då en honungsbaserad lokal valuta. Och så igen då vår lokala valuta Dalen, som vi hade som ett experiment under en kort period i Stjärnsund. Och jag var ju i Argentina och besökte lokala valutaklubbar där. Och
år 2002 när den argentinska ekonomin kollapsade, när peson kollapsade och det blev en penningflykt som gjorde att hela marknaden slutade fungera där, så var det en fjärdedel av argentinarna som använde olika lokala valutor för att ta sig igenom krisen. Där finns mycket lärdomar att göra om hur de jobbade och skapade olika lokala valutasystem. Så jag ser ju det här lite som en möjlig krisberedskap också. Att skulle inte det ekonomiska systemet funka, eller om vi av någon anledning inte kan använda, vi kommer inte åt våra digitala pengar eller så, så kan det vara bra att lära sig hur man organiserar egna ekonomiska system så att folk klarar sig även i kristider. Många forskare observerar att lokala valutor ofta är kortlivade. Här på bilden ser ni Brixton Pound som ett omställningsinitiativ i Storbritannien har tagit fram och använt under en begränsad period, och nu har de lagt ner den. Så hur kommer det sig att de här lokala valutorna ofta är kortlivade? En sak är att det kan vara svårt att upprätthålla tilliten. Den nationella valutan, den är ju upprätthållen av en massa system och myndigheter och sånt som ser till att allting funkar smidigt. Men i en lokal valuta, då är det vi själva som måste hela tiden hålla igång systemet och se till att ingen fuskar eller sådär. Och då kommer vi in på det att de här lokala valutorna, de är inte självgående. Vi upplever den svenska kronan som ett självgående system, men det är för att det finns väldigt mycket resurser bakom som ser till att det funkar. Men så funkar det inte med en lokal valuta, då är det vi själva som måste göra jobbet. Och i Sverige finns det bekvämare alternativ, även i Storbritannien finns det väl bekvämare alternativ. Och en del har noterat att om de här lokala valutorna ska fortsätta fungera så krävs det att man kopplar dem till någonting. Till exempel en studiecirkel i matproduktion eller förädling eller återbruk eller något annat som gör att det blir kul att hålla på. Att man ses och upprätthåller den här gemenskapen. Och sen tycker jag också att vi kan titta på Eleanor Ostrom, Nobelprisvinnaren i ekonomi. Hennes principer om hur man upprätthåller allmänningar. För det här blir ju som en typ av allmänning. Hon menar ju då att om allmänningar ska vara hållbara så krävs det att gruppen gemensamt kommer överens om sina regler. Och också skapar möjligheter att upprätthålla reglerna. Om någon fuskar eller missköter sig så ska den kunna uteslutas till exempel. Så det är nog lite att tänka på om man vill starta en egen lokal valuta. Och sen det sista jag vill säga innan jag avslutar här, det är att det kanske inte bara handlar om pengar. Om vi nu är ganska nöjda med de svenska kronorna så finns det andra sätt att kanske minska sin skuld och öka tilliten och gemenskapen i sitt lokalsamhälle. Och att jobba för att öka det sociala kapitalet på platsen där man bor. Och på så vis bidra till ett ökat välstånd. Och här är tre metodböcker som man ju kan hålla studiecirklar i. Lokalekonomisk analys är en populär metod för bygder som vill förbättra handelsbalansen med omvärlden och gynna lokal produktion och lokal konsumtion. Nya handboken i lokal finansiering som Hela Sverige ska leva har gett ut. Där finns många tips om hur man kan jobba att organisera sig så att människor investerar mer i sina lokalsamhällen och kanske stoppar lite mindre av sina pengar i det globala kasinot. Och sen har vi den här också, strategi för lokalt gemensamt välståndsbygge, där vi bland annat tittar på hur kommuner kan jobba för att upphandla mer lokalt och lokalisera ekonomin och produktionen. Här har vi en bild ur den här strategi för lokalt gemensamt välståndsbygge där man kan analysera en lokal ekonomi och jobba på att täppa till läckaget. Hur kommer pengarna in? Hur åker pengarna ut ur vår lokala ekonomi? Och skulle vi kunna starta några verksamheter som gör att mindre pengar läcker ut ur vår lokala ekonomi och mer stannar på platsen? Ytterligare ett sista tips, det är handboken Bilda bygdebolag. Det är en växande trend i Sverige att folk samlas på sin ort och startar ett lokalt utvecklingsbolag.
där invånarna kan köpa aktier i bolaget och jobba gemensamt för att utveckla platsen på det sätt man själv önskar. Så det är också en ganska så där konkret metod. Istället för att bara sitta och fundera över hur det nationella penningsystemet är reglerat, så kan man ju faktiskt, det kan ju vara deprimerande om man då vill göra någonting konkret här och nu, så kan ju de här metoderna vara någonting för att komma igång och göra skillnad. Jag är själv engagerad i Stjärnsunds bygdebolag som vd, och jag kan också tipsa om att det finns bra YouTube-klipp om ni söker på Bilda bygdebolag, så kan ni lyssna på olika bygdebolag som berättar om hur de har gått tillväga. Och så slutar jag där jag började. Mikrofonden, det är också ett sätt. Vi är ett kooperativ och man kan investera i mikrofonden, och tillsammans försöker vi bygga en samhällsnyttig finansmarknad som verkar för en hållbar utveckling helt enkelt. Så, nu har jag pratat i nästan en timme.